Kom in! Varsågod och sitt, mina herrar. Hallå Gabriel. Det var inte för så länge sedan vi hade matte här inne. Nej, det var inte. Nej. Det, jag glömde säga det att vi tar läxförhör på dig imorgon. Okej? Okay? God dag, herr Andersson. Hur står det till nu för tiden? Sune. Du vet att jag heter Sune. Så låt oss skippa skitsnacket och komma till saken. Men snälla, herr Andersson. Jag hoppas ju att det är okej. Okay. Att rektor Eivor är med oss här idag. Bra. Då vill jag börja med och hälsa er hjärtligt välkomna hit till årets sista utvecklingssamtal. Vi har haft ett bra år här i klassen, tycker jag. Många elever har gjort stora framsteg, medan andra har tagit ett steg tillbaka. Gabriel, däremot, har tagit ett stort steg tillbaka. Han kan inte riktigt mäta sig med de andra eleverna i klassen. Jag vet inte om det är på grund av att han inte ger 100%. På grund av att, att han inte kan. Inte vill. Inte fattar, jag vet inte. Men pappa, du har själv sett proven. Du har alltid fått godkänt ju. Låt oss komma till saken. Gabriel har tyvärr en tendens att alltid hamna i slagsmål. Och då får han komma och besöka mig på expeditionen. Och om jag skulle räkna ihop alla de timmar som jag har tagit emot den här lille pojken hos mig, ja, då är vi långt över mina semesterveckor. Pappa, jag lovar, jag aldrig slagit någon. Så. Kom till poängen då! Ja, tyvärr måste jag meddela att Gabriel har fått IG i betyg. Och måste gå om sexan igen? Åh, ja. Nej, vad synd! Han måste gå om på samma jävla grunder som förra året. Finns det något vi skulle kunna göra för att lösa saken? Vet inte. Vad tycker du, rektor Eivor? När ett betyg är satt, då är det satt. Slippa skitsnacket och låt oss komma till saken! Låt mig se. Ja, det finns faktiskt en sak ni kan göra för att vinna Gabriel sitt betyg och sin manlighet. Årets gren är frågespel. Med vuxenfrågor. Satans jävla skit! Fan! 6 månaders träning med 4 knyft, ingen nytta. Det blir en match mellan Gabriel och Mats om Gabriels framtid. Vi kör till 5 rätta svar, där jag är opartisk domare. Vinner Gabriel så får han sitt betyg och kan vandra vidare i livet. Vinner Mats däremot så får vi väl, ja, kanske inte se fram emot, men vi får väl vänja oss vid att träffa dig igen, Gabriel, även nästa år. Är ni beredda? Oh ja! Jag kommer steka dig i din fjärt. Pappa, jag tror inte vi behöver göra det här. Jag trivs jättebra i sexan. Gånger tror jag ska aldrig lära sig 2 gånger. Eller 4. Gabriel! Gabriel! Kom igen nu! Ta på dig ett par mansbyxor och kämpa för rättvisan för en jävla gångs skull! Nu tar vi dem! Vi kan något som inte ni kan. Vi kan svara på frågor. Buh, sexan! Kom igen nu! Kom igen nu, Gabriel! Okej, är ni klara? Ni ropar ett namn när ni kan det rätta svaret. Mats! Låt mig läsa frågan först. Jag ska äta det levande, så spy upp dig! Okej. Okay. Lyssna till psykningarna! Fokusera på frågorna! I vilken världsdel ligger Mali? Mats, tyst mörkbad. Var ligger Mali? Mats, Afrika. Det är korrekt.
Ja, den kan han få. Men från och med nu så får han inte fler. Då tar vi dem. Okej. Vad är pumpernickel? Mats, tyst mörkbad. Det är korrekt. Ja, men skrik du ungjävel! Vi vinner väl inte genom att du sitter här och stirrar! Kom igen nu! Okej. Hur skriver man talet 100 med romerska bokstäver? Oh, Gabriel! H-U-N-D-A-R. Inte nog med att ditt svar var helt åt skogen. Så kan du inte ens stava till 100. Man skulle kunna tro att du går i sexan ju. Mats. Säg. Det är rätt. Kyss mig i röven för opartisk domare. Vad fan var det? Båda två har lika stor chans att svara rätt. Jag står inte på någon sida. Eller hur? Och hundar! Vad är det enda du kunde komma på av alla jävla svar på hela jorden? Men jag chansade ju. Ola. Som sagt, Gabriel, då blir det läxförhör på matten imorgon. Eller ska vi vänta till nästa år? Inga psykningar, din jävla fuskare! Håll dina smutsiga ord på din sida av bordet! Håll du din dumma unge på din sida? Jag tror till och med att han smittar sin dumhet. Hade du stått i vår katts pisselåda så hade han grävt ner dig bland bajset! Herr Andersson, lugna ner dig. Jag blir alldeles tosig. Okej, nästa fråga. Kom igen nu, Gabriel! Hur tjock är Antarktis is i genomsnitt? Gabriel, ungefär så här mycket, fast kanske lite mer. Herregud. Gabriel, tyvärr, det är inte specifikt nog. Mats? Pass. Den kunde inte farbror lärare svara på. Nej, där fattar han ingenting. Nej, nu tar vi dem. Nej, herr Andersson. Man ska inte låta dem klampa på en. Attackera min son. Ska vi inte skita där, pappa? Jag suger fett. Kämpa glöd, Gabriel. Kämpa glöd. 3-0 till Mats. Vad mäter en bolometer? Gabriel! Herr Andersson, inget fusk. Det här står mellan Gabriel och Mats. Okej? Okay? Gabriel! Värmestrålning! Det är fusk! Herr Andersson, alltså på grund av ditt taffliga sätt att fuska så går frågan nu över Mats. Värmestrålning. Det är korrekt. Tack. 4-0 till Mats. Han hade fan inte kunnat det om inte jag hade sagt det först. Det hade han inte gjort. Okej, match point. Kom igen, Gabriel. Nu tar vi dem det sista här. Kom igen. Hur högt är ett fotbollsmål? Gabriel, ungefär så här högt längre än mig då alltså. Det är fel. Mats? 2,44. 2,44! Det är rätt och vi har därmed fått en vinnare! Yes! Fusk! Fusk! Det är så jävla mycket fusk ifrån början till slut! Jäklar! Nu får det räcka! Herr Andersson. Fusk! Herr Andersson. Och Matt. Som opartisk domare av den här matchen så har vi faktiskt fått en vinnare. Hej, helvete! Jag klarar inte en klassresa hit i ben. Armbrytning! Oss två män emellan! Kom igen nu, din duvbit! Kom igen. Jag kan konstatera en sak i alla fall. Du har inte blivit starkare armbrytning som förra året. Och Gabriel? Det ska bli jävligt roligt att se din fula nuna igen. På samma skabbiga plats. Tack för en god match. Och du?
Glöm inte läxförhöret imorgon. Nej då. Gå nu pappa. Nu går vi hem och slänger och fler på klyftspelet. Hej då herr Andersson. Vi ses igen nästa termin. Och glöm inte första föräldramötet. Och om du tränar istället för pilla Novelud så kan du vinna över mig i armbrytning nästa år. Ni kan lägga ner spelet allihopa. Det är en ny grej i år. Det är frågesport. Med vuxenfrågor. Vi ses igen om ett år. Helvete! Det är fan till mig sjätte året rad igång sexan nu. Det är fan tur att ha egen bil du kan ta till skolan med.